Och Henrik Björklund är hjälten såklart som sätter straffen och så kör man en stående TV-pucks hög. Någon slags alla musketörerna, jag vet inte hur många de är i laget, alla 22 musketörer får vi kalla det där då, när man slänger ihop klubborna i mittcirkeln. Borta supportrarna lämnar banan så smått, men hemma supportrarna står kvar såklart.